Boende, begrepp. Här är några begrepp som är bra att kunna när det kommer till boende i Sverige. I Sverige finns det två huvudsakliga boendeformer när det gäller lägenheter. Det ena sättet är att vara en hyresgäst och bo i en hyreslägenhet och ha en hyresvärd som tar hand om allt när det gäller trappstädning, problem i tvättstugan eller om dina vitvaror går sönder. Det är praktiskt och enkelt att bo i en hyresrätt. Så fort du upptäcker att fläkten eller spisen inte fungerar så ringer du till fastighetsskötaren och så kommer någon och reparerar det som är trasigt. Du betalar en hyra varje månad. Utöver hyran betalar du för el och i vissa hus även för vatten. Du betalar kanske också extra för tv-kanaler och bredband. Om du vill flytta så kan du säga upp lägenheten. Det är vanligt att man har 3 månaders uppsägning. Så om du säger upp dig till exempel den 13 april så betalar du hyran fram till den sista juli. För man räknar 3 hela månaders uppsägningstid. Det andra sättet att bo i lägenhet i Sverige är att ha en bostadsrätt. En bostadsrätt köper du för egna pengar eller tar ett lån hos banken och betalar ränta varje månad. När du bor i en bostadsrätt är du medlem i en bostadsrättsförening. Du kanske får sitta i styrelsen som har möten om hur huset ska skötas. Du betalar en avgift till föreningen varje månad så att du kan ta del av sophämtning, tv och bredband, städning av allmänna utrymmen, kanske en fin trädgård med grill och andra saker som ni bestämmer gemensamt i föreningen. I avgiften ingår inte något som gäller det som finns i din lägenhet. Alla vitvaror äger du och du har själv ansvar för att reparera eller köpa nytt när något går sönder. Du kan också bo inneboende. När du är inneboende hos någon får du ofta ett eget rum, men du delar på kök, vardagsrum och badrum med den eller de andra som bor i huset eller lägenheten. När du flyttar till en lägenhet skriver du på ett kontrakt. När du flyttar till en hyresrätt, där ditt namn står på kontraktet, kallas det för ett förstahandskontrakt. Både en hyresrätt och en bostadsrätt går att hyra ut i andra hand. Men det krävs godkännande av hyresvärden om du har en hyresrätt och av föreningen om du bor i en bostadsrätt. Det finns regler för hur hög hyra du får ta ut av den som vill hyra din bostad i andra hand. Om du tar ut för hög hyra kan du bli tvungen att betala tillbaka en del av den efteråt. Ibland kan det vara bostadsbrist och då är det svårt att hitta en bostad. Det är ofta svårare att hitta en bostad i storstäderna, men om man kan tänka sig att bo i ett mindre samhälle eller på landet finns det ofta större chans att hitta ett fantastiskt boende. Det finns många fördelar med att köpa en villa eller en gård på landet. Man behöver till exempel inte fundera på om det är lyhört, utan du kan föra hur mycket oväsen du vill utan att varken störa någon eller själv bli störd.